Poste servi. Fortsatt att han spelar bra. Så Leo kan inte stoppa problemet av Arsenal mindre än många trodde. Kolo Touré har gjort en karriär. Han har spilt, får vi halva si, till toppkarakter tidigare säsongen. Fint gärna Pires, stoppar den. Thierry Henry kommer mot Rigott. Slår en tidlig mot Kanu. Pires!